Det betyder att vi, tvärt emot vad Stellan tippade, han tippade fyra remier och ett avgjort parti idag. Fick det tvärtom, vi fick fyra avgjorda partier och en remi. Den remin tippade dock Stellan. Han tippade att Jung Min Seo och Jonny Hector skulle spela remi i tätkampen. Vi tar då också en uppdatering av Har ni ställningen. jämfört Stellans tips med någon schimpans hade åstadkommit? Vi har ännu inte låtit någon schimpans kasta pil och tippa SM-gruppen. Kan du köpa in en Ja, bläckfisk? det får vi göra till imorgon. Det är en beställning till Svenska Schackförbundet. Att vi får en schimpans eller en bläckfisk som kan kontratippa och skapa en kontrollgrupp mot Stellans stalltips. Väldigt bra idé.